Jag är så jävla trött på att vara illamående nu. Ja. Ehm, var det förra gången vi poddade som jag åkte med dig hit och var illamående? Ja, ja. <laughs> du är illamående hela tiden. Hela tiden, men nu, jag vet att vi sa det i podden innan till eh, inför vintern att Undrar hur mycket värre det kommer bli på tunnelbanan och sånt med mitt illamående i och med att man, står i liksom, man klär sig så varmt och alla står i tjocka vinterjackor. Ja, oh, fy. Ja. Jag känner verkligen av det nu. Mm. Alltså det är brutalt, för det blir ju att... Alltså jag klär mig ju så mycket varje morgon, för att det är iskallt på morgonen. Och sen så När man kommer till tunnelbanan eller pendeln så får man ju klav sig vantar och det man kan och öppna upp jackan, typ- men det blir för varmt ändå. För att jag är ju så frusen så att jag har ju typ liksom understöd på mig nu. Alltså, oh, Det Jag vet eller? när jag tänkt på det. Mm. Tänk sen då när det blir ännu kallare. Du borde ju verkligen egentligen vara fru, plågat dig själv och frusit nu under hösten. Men jag, kan, alltså, jag, lov, alltså, jag fryser så mycket att jag, jag... mår mm. ja. Ja. Oh, det Stackare. Men det där, att... är, alltså, det där är det, det något, är något allvarligt fel. Du? du borde flytta till något annat land mm. som är varmare. Men en grej som är, det är att min mamma har alltid haft alltså, kalla händer och när det är bara lite kallt ute så kan de bli alldeles så här vita, Typ som att hon inte har blodcirkulation i dem. Det blir nog mina med. Ja, du ser. Tror jag. Det. Jag, det får jag rent kalla händer. Ja, och jag har alltid kalla händer och fötter. Så ja. nu när det blir Alltså kallt ute, det är, alltså jag känner mig stelopererad. Typ. Ja, ja, men precis. Kommer du ihåg när jag gick ute och promenerade en gång och jag knappt kunde prata för att ja. jag blir så stel. Alltså i, Exakt. Och liknande på kontoret, att jag efter några timmar ibland kan få stela fingrar och knappt kan skriva på ja. datorn. Ja, det, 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 är, det är riktigt vidrigt. Ja, alltså. Vi får verkligen hoppas att den här vintern går att komma över det är rimligt. På ett rimligt sätt. Ja, alltså oh nej, nej, alltså nej, jag får bara komma nu. December, jättemysigt. Men sen januari, februari, mars, då vill, då vill jag bort, bort, bort med den. Mm. Ja. Vill inte ha. Nej, alltså snön gör det väl lite ljusare. Det är väl trevligt i alla fall. Eller? Det blir väl det blir lite ljusare då. Kanske. För att det ligger vitt på marken liksom. Ja, det ser jag nu, alltså Det är, det är lite deprimerande att det är mörkt när man åker till jobbet och mörkt när man åker från ja. jobbet. Mm. Det blir lite såhär, jaha vad mycket dagsljus man fick. Liksom. Ja. Men det är, det är vi ju vana vid vid det här laget. Man har ju levt i 25 år snart så. Ah. <laughs> ja Men vintern vi jag... är fin, den har väl sina fördelar men. Jag kommer ihåg när jag var liten, man... jag älskar det. Man blev så glad när det kom snö. Mm. Men, eh... Att man inte är det nu, det enda man tänker på är att usch vad vidrigt det kommer ja. vara att köra bil. Och... Exakt. Jag kommer inte ihåg Allt. att jag har typ haft ångest inför vintern eller något när jag var liten. Nej, inte Jag, utan jag har ja. inte reagerat på att det blir annat väder. utan Jag, bara, alltså jag har gillat sommaren och vintern lika mycket. Mm. Ja, man gjorde ju typ det. Kunde bygga snögubbar och grejer. Ja. Ej. Ska vi bygga någon snögubbe eller någonting? Jo. Ska vi, hallå, <coughs> kan, vi, ja. kan inte du och jag bygga typ en, en iglo? Jo, flytta in i. Ja, Nej, men, alltså, jag försökte bygga en snöglo en gång Ja, oh. det är en det ganska rolig historia. Och den är en rätt rolig historia. Men har jag inte berättat det här? Jag vet inte. Oh my god, jag måste ju typ dra ja, men gör det. den. Ska jag göra det? Ja, gör det. Alltså, för den här är lite kul. Oh, Okej, okay. hörni. Förbered er på någonting. Jag ska dra det här, då. hyfsat kortfattat ändå. Okej, okay. så jag träffade en kille när jag var typ 17, tror jag mm. att jag var då. Precis, och då var det vinter. Och han skulle åka och spela in ett tv-program. Mm. Och där får inte han ha sin telefon. Så jag var ju mm. så ledsen. Jag, uh, uh, så jag var ju rätt ledsen då inför att han skulle åka. Men sen accepterade jag liksom ändå, mm. ändå det. Och, uh, det var ju uh, ett, ett speciellt, det var ju en dag. Mm. Ja, det är ju lite jobbigt när man tycker om någon. Att han det är lite åka jobbigt liksom. mm. så Så han är borta då, skulle vara borta i några veckor men det var lite oklart hur länge då han skulle vara borta. Så att det kunde vara men max för typ fem veckor i alla fall. Och här mm. har det kanske gått två veckor eller något. Jag vet mm. inte Och jag går alltid med min telefon. Alltså jag har med mig min telefon vart jag än går mm. för att ifall han skulle ringa. Mm. Så. så jag hade verkligen alltid den. Såg till att det var batteri på den och hade alltid den med mig. Men så var det en dag då jag och en gammal tjejkompis till mig, mm. vi hade fått upp kontakten då under tiden som han var borta. För att jag hade ingen annan, Jag hade inte så många vänner. Och mm. då hade vi löst allting med varandra. Bara, alltså jag saknade väl henne också. Så att vi blev kompisar igen. Och han visste ju om att jag och hon var osams. Mm. Då. Men så hade vi blivit kompisar igen. Och Så att hon var hos mig en kväll, klockan var typ 23 på kvällen eller nåt. Och vi får för oss att vi ska bygga en snöiglo. Men min mobil hade här typ 8% eller nåt. Och jag tänkte, att hur stor risk eller chans är det att han ringer just nu? Han har inte ringt på mm. två veckor. Så att jag kan lägga den på laddningen en halvtimme eller någonting och sen går jag in och hämtar den. Mm. Så att vi går ut då och bygger en snöiglo i min trädgård. Eller börjar bygga en snöiglo. Sen kommer min mamma utrutsandes på balkongen och ropar på mig och bara “Josefin!” har ringt ja. och jag får panik, flyger in, springer in i mitt sovrum, tar upp mobilen och ser då att jag har missade samtal från honom. Mm. Och Då har ju han alltså ringt min mamma då istället när jag inte svarade. Oh, just Så det. Att jag, alltså, den... Åh oh, vad Den jag var på mig själv. att alltså, Varför skulle han ringa just nu? Jag har alltid gått med telefonen med mig. Mm. Liksom. Men din mamma svarar inte? Jo hon svarade ju ja. då. Eh, då hade han sagt att eh, Ja, han ville prata med mig liksom, men då hade hon sagt att hon är ute och bygger en snögubbe med Isabelle. Uh. Isabelle var min tjejkompis, jag var med. Ja, I alla fall så skulle hon hälsa då till mig för att mamma var ju, låg och sov så hon var ju typ så här: “du får ringa en annan gång” lite. Ja. Men jag bara, men alltså, det är ju, ja, i alla fall så att jag var rätt arg att hon inte gick och gav telefonen till mig. Mm. Så jag gråter, så bara tårarna sprutar. Jag är helt dränkt i snö. Jag har liksom mössa och jag tror till och med att jag hade så här, överdragsbyxor från när jag hade åkt skidor för några år sedan. Vet, så, här. Ja. så att jag har de här kläderna på mig, sitter, det bara droppar. Jag sitter i mitt sovrum och då skickar jag videos till honom på Instagram. Nej. Där jag gråter och verkligen så här, ber om ursäkt att, till att jag inte har svarat. Ja. Och att vi var då byggde en snöiglo och så. Och sen då, Men jag får såklart inget svar från honom. Då hade han fått telefontid typ. och mm. verkligen tjatat på att han skulle få ringa mig. Men sen då efter några dagar så ringer han igen. Och då lyckas jag ju då svara. Mm. Och då pratar vi och liksom så är allting jätte, jättebra. Men när han kommer hem sen från tv-programmet, mm. så börjar han ställa mig frågor om den här kvällen då jag var ute och byggde en snögubbe med min tjejkompis. Mm. Då. Och han säger det att... Han, för han menar ju då på att han tror att jag var otrogen eller något. Typ ja. att jag var hos någon annan kille eller liksom så. Och att det var därför jag inte svarade. För att han säger då att ja, din mamma sa att du var med Isabelle. Ni är inte ens vänner och byggde en snögubbe. Vem fan, alltså, typ så lite så här, varför skulle du bygga en snögubbe? Ja. Det var en snöiglo. Ja. Alltså, vi är kanske är lite barnsliga, jag vet inte. Vi fick bilder på att bygga en snöiglo. Så jag fick ja. jag har ju fått så mycket skit för den här kvällen. Och eh, verkligen, ja, jag vet inte. Så han var ju verkligen så här på mig att jag skulle ha gjort någonting. Men det sjuka är ju bara det att jag har ju skickat massa videos till honom på Instagram. Yeah. Då har ju han alltså bara klickat förbi de här videosna och inte lyssnat på vad jag har sagt i dem. Yeah. Så mm. ja, det var mm. lite tråkigt. Alltså, han verkligen, det här var ju en grej han tog upp alltså, flera månader, alltså, många gånger då, när han hade varit otrogen mot mig. Yeah. Att han var lite så här, då höll detta mot mig då. Att jag ska inte komma och säga exactly. någonting. Typ, vad gjorde du då? Jag jag byggde en fucking men han, jag, kom, jag, jag har inte tänkt på det här tidigare tror jag, men det, det här har jag ju vetat om länge. Men, Eh, bara den här teorin har jag nog inte tänkt på tidigare. Att han var ju inte helt lojal mot dig i tv. Nej det var han inte. Tror du inte att det alltså redan första gången han tog upp det som en anklagelse mot dig. Att det var på grund av det typ? Kanske att han ångrade ha, eller att hade han bille. själv hade... Ja jo kanske. Ja. Men det är väldigt sjukt i alla fall att man blir anklagad för att vara otrogen när man har varit ute och byggt en jävla snöiglob. Ja, ja precis. Alltså stackars dig och du var så ledsen och så ja. kär. Och mm. Mm. Så det var, nej, det där var inte kul. Alltså, sån frustration liksom när man bara “jag byggde en snöiglo!” Tro mig. Alltså, så att, och, oh, nej, jag vet inte. och Så typiskt liksom, att jag skulle lägga telefonen på laddning just då. Men det var för mm. att ofta, annars, jag annars ofta gick och la mig vid den här tiden. Så att då har jag inte behövt ladda telefonen på dagen. Fattar du? Mm. Men eftersom att jag var med Isabelle och vi ville bygga en snöiglo så sent så blev det då att min mobil inte höll batteriet på. Så, att, mm. ja. så att det var den lilla storyn i alla fall. Mm. Mm. Ja, oh, alltså, stackars. <laughs> ja. Jag tänkte att jag skulle ge er en liten uppdatering om min näsa bara. Jag mm. tänkte vi egentligen bara berätta att jag har tagit bort Nu den första Sen som har haft en vecka. Och nu har jag ny typ då, men den här får jag byta själv. Så jag bytte typ mm. idag. Och ska jag ha det här en vecka till nu. Och Sen är det på nätterna eller typ när jag tränar som jag ska ha tejp. Inte på dagen? Nej, inte sen. Bara de två första veckorna. Aha. Så sen ska man typ tejpa den på natten? Ja men nu ska du ha på dagen. sen tiden? det bara på nätterna om du tränar. Mm. Okej, okay, men är det här en annan typ av tejp? Den ser inte likadan ut va? Den tidigare var vit jo, eller? Jo, jag hade mycket fler lager typ tror jag. Mm -hmm. och kan ha varit Jo, fler lager tror jag bara mm -hmm. att jag hade förra gången. Ja, sen, men känns det bra då? Jätte, jättebra och jag har tagit bort stygnen under min näsa också. Ja. Och det ärret har, alltså har blivit så fint. Alltså, ser ja. du, Man ser det knappt. Alltså. ja verkligen Det var verkligen ingenting som jag tänkte på så mycket. Men nu när jag kollar tillbaka på gamla bilder och jag vet ju hur det såg ut innan. Mm. Så tycker jag verkligen att shit. Alltså, bara det, att göra om det är rätt gjorde jättemycket för min näsa tycker mm. jag. Så jag är jättenöjd. Alltså, det ser väldigt bra ut så här. Mm. Ja, såhär. Alltså, jag tycker att din näsa alltid har varit fin. Mm. Men jag, tycker du att du är svullen? ja det är jag ändå. Uh. Men lite, inte så farligt. Det ser väldigt fint ut måste jag säga. Tack! Mm. Tack, Om ja, jag är faktiskt nöjd. Ja, uh. ja men kul, mm. vad roligt. Skönt att det går framåt för dig. Ja, så det är skönt. men man börjar bli rätt rastlös uh. här hemma bara. Vad mm. hittar men. du på då? Ja, jag har ju lite olika grejer som jag har eh, hittat på för att mm. <laughs> man blir rätt rastlös. Men rensa kläder. Jag har skickat iväg en sälplig och nu har jag rensat en Ännu fler kläder som jag ska skicka iväg till i ytterligare en ja. Alltså Jag tror att jag kan gå och rensa hur mycket som helst. Ja, men det är så jävla skönt att rensa bort grejer. Ja. Det är nog någonting jag... Jag tröttnar aldrig på att göra det. Jag får lite ångest. Jag behöver också göra det. Mm. Men jag har rensat kläder så många gånger i senaste året. Mm. Och 2023 också. Mm. Men det, jag behöver verkligen rensa mer. Jag är så extremt dålig på att rensa kläder. Jag är verkligen mm. en sån person som har svårt att kasta kläder. Ja, alltså jag kan vara det i perioder. Eller, eller Kasta kanske man inte gör men ja, Nej, skänka eller sälja. Mm. Precis. Nej, men jag är ändå rätt bra på det. Och Det är liksom den här känslan av att, för ibland kan jag ha vissa grejer som jag funderar på att rensa bort men så väljer jag ändå att ha kvar dem. Och så mm. kanske jag jag i ett år. och Sen vet jag liksom fortfarande om sen efter ett år då att okej okay, den här jag har jag tänkt rensa bort i ett år men jag har ändå inte gjort det. och Jag har fortfarande inte heller använt den en enda gång så att jag börjar ju rensa bort den. Men det är någonting bara i mig som fortfarande är så här: fast jag har ju ingen exakt sån tröja typ och det kan vara bra att ha, tänk mm. om. du vet Men uh. när man väl kommer över det, alltså när man väl tar beslutet att nej, okej okay, skitsamma, nu, bort, skicka den till selfie, liksom mm. Den känslan är så skön. Mm. Eller när man rensar andra grejer bara och slänger grejer. och ja. sånt. Alltså jag tycker det är så det är en så skön känsla. Ja, verkligen. Det är sedan som jag lyckas så bra med det. Men jag förstår ja. vad du menar. <laughs> ja, det... det hade varit väldigt skönt om man var minimalist. Ja, ja jag vet. Jag kan tänka på det ibland. så här nu. För att här Jag har ju gått i tankarna på att jag måste rensa kläder igen. Ja. Och då tänker jag så här. Alltså, fan, jag skulle egentligen bara utgå ifrån att jag ska bli minimalist mm. för då kanske det blir lättare att rensa kläder. Förstår du vad ja. jag menar? Ja, det tror jag, gud, det tror jag verkligen. Ja, faktiskt. Gud alltså, vad skönt det hade varit att vara minimalist. Typ, alltså, ja. Tänk att ha ett, ett par jeans typ. Mm. En tjocktröja, en t-shirt, ett linne, ett par shorts. Alltså typ ja. en sak av allting bara. Och ja, sen är... verkligen. Alltså, vilken, alltså skönt för huvudet. Ja, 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 men verkligen. Eller typ så här bo i en husbil eller något och bara ha så här, precis som man klarar sig. Mm. Det är varit så trevligt och mysigt. Ja, men jag undrar hur länge jag hade klarat av det. Men har du samarbete med Sälpi? Nej. Har du någon gång haft? Nej. Nej. Får jag fråga dig då ärligt? Ja. Tycker du att det funkar bra? Liksom? Jag har lite olika blandade åsikter. Mm. Jag? jag är nöjd med dem ändå för jag har ju hållit på med Sälpi nu i Alltså, hur många år som helst, jag vet inte när jag började med det. 2017 kanske? Eller något. Oj. Ja. 2016 till och med? Nej, 2017 tror jag. Ja, det måste det ha varit. Mm. Så att jag har ju alltid tyckt att det är väldigt smidigt. Men mm. sen så tycker jag att eh, de tar ju 60% eller något. Ja, för det är lite det jag tänker på. att så här, Tycker du att du får tillbaka pengarna för det? Nej. För jag kan ju känna så med, när jag ska rensa kläder. Att så här, Ja ah, men man har ändå lagt pengar på det här och den är fin. Ska jag, alltså, mm. Då får jag liksom svårare Exakt. att göra mig av med det. Då vill ja, man ju ha någonting för det. Och ja. det känns typ inte riktigt som att man får det på Sellpy. Nej, nej precis, så att jag, på så sätt så tycker jag inte att man får kanske, det är jättevärt pengamässigt men det är väldigt skönt. Ja. Typ. Och sen ibland, en sak jag tycker är lite konstig bara, då, är att de sätter konstiga priser på grejerna ibland. Mm. Så att ibland kan jag gå in och kolla och se att det någonting från Shein liksom, som jag har köpt som de har sålt för typ så här, 350 kronor. <haha>. Och sen har jag liksom en dyrare märkeströja som de har sålt för 50 kronor. Ja. Så man måste ju verkligen vara noga när man går in här, och, och typ, kontrollerar annonserna för jag kan vara lite dålig på det ibland, att jag inte mm. orkar. Och visst, en gång sålde de en, en kjol och så skrev de tröja. Liksom. Alltså, de trodde att det var en så här, -typ. En bandotop, nej. Och eh, en gång sålde de ett par skor i storlek 41 när de var i 38. Så här, Oj. Så att, ja, det har varit lite så här, att de har klantat sig in del. Det går lite snabbt till kanske i den där ja, processen. Ja. Och vissa bilder de har tagit har varit jättefula. Och sen har de även rensat bort grejer och typ skrivit smutsig eller typ så här, hygienaspekt när det har varit någonting som är helt, helt nytt. Mm. Och så så att, mm. jag vet inte. Alltså Jag tycker att de, de, ibland bara har det inte skötts jätte, jättebra. Men jag fattar, de har jättemycket att göra. Och tänker också att jag skickar iväg kanske två påsar i månaden. Mm. Så att då är det, det är ganska jag lite problem. Alltså ja, ändå, det det. Med tanke på att resten av grejerna går ju ofta bra. Men, oh. ah, men jag är väl ändå nöjd, och smidigt. Men jag skulle inte säga att jag gör det här för att tjäna pengar. Typ. Då är ju vinter bättre. Det har jag ju hört också. Jag funderar Aha. på att testa det. Ja, fast det där känns jobbigt tycker jag. Ja, jag vet. Jag med. Att liksom ha en egen profil och så. – mm, men för det är för att jag, Vissa grejer vill jag inte skicka till Sellpy på grund av att jag vill ha mer grejer, pengar för dem. Kanske. Mm. Eller så är det ju kanske underkläder och sånt som de inte tar emot. Vissa, mm. sådär, och bodys och sånt som är string, det tar de inte heller emot. – Nej, det, det märkte jag. Mm, – Så då vill jag hellre sälja det. Då kan jag brukar jag sälja det på My Story ibland. Men det hade typ varit lite kul kanske mm. att fi, fixa med vinted. Det hade jag nog kunnat göra nu under, när jag var nyopererad. Ja. Hållit på att fixa med, men nu, är jag ju, nu börjar jag ju komma tillbaka. Jag får ju i och för sig inte träna på hela nästa vecka heller. Men veckan därpå, för då är, det ju, då är jag inne på fjärde veckan tror jag. Efter mm. operationen. Och då, får jag börja, typ, då kan jag väl ändå rida liksom, och ta det lugnt och lite så. Och det, jag har ju känt att jag blir så rastlös när jag inte kan träna. För jag gillar ju att vara på gymmet och så. Och, ja, så att, och rida. Så det blir ju att ja. mina de aktiviteterna försvinner. Men så då, en sak jag har gjort ändå är att promenera alltså mycket. Ja. Och jag vet inte, nu har jag blivit besatt av att promenera och lyssna på ljudbok. Eller typ av, alltså mm. promenera, jag vill göra det hela tiden. Alltså Jag tycker det är så trevligt att bara gå. Det är bara någonting med... Du har ju gått jävligt mycket. Ja. Du går ju runt i cirklar. <laughs> <laughs> ja, jag vet. Jag, vet jag, jag brukar gå runt Reimers håll men så tar jag flera varor. <laughs> men, ja, men Jag vet inte, jag tycker det är bara så trevligt. För att det är någonting som händer i kroppen som gör att eh, jag mår så bra. Dels den friska luften och sen att jag, det känns som att Typ gör någonting samtidigt som jag inte gör ett skit. Mm. Alltså, jag kan inte förklara det, jag bara tycker det är så trevligt. Och uh. En annan så en till besatthet jag har. Mm. Är jag att pussla igen. Ja, så att jag har jag pussla. sett att du har börjat med det igen. Ja, för att vi brukar alltid podda förut vid mitt matbord. Men nu har ju vi flyttat till soffan. Mm. Så att det innebär att mitt bord är ledigt. Så att jag kan sitta ja. där och äh, äh, pussla. Ja, Så att det är jättetrevligt. Det blir mm. samma sak där, att det är så här bara, en, jag vet inte, ett lugn i kroppen. Ja, men där, där är det. Det blir så här, och också att typ lyssna på en podd eller ljudbok mm. och bara pussla. Alltså det är så, här, så skön känsla. Men det är ju väldigt bra tidsfördriv. Alltså vad skulle du annars göra? Ligga hemma och bara oh. st ligga still? Alltså Nej, det exakt. mår man ju inte bra av. Nej, så att det är jättetrevligt. Jätte, och sen, den sista besattheten jag har är att baka. Alltså mm. Jag har börjat baka alltså typ varje dag. Det är kul tycker jag. Ja, att att du står kul. i köket håller på. Ja, för att jag har aldrig gjort det riktigt. Alltså jag Tyckt att det är så kul att baka. Eller jag har inte orkat. Jag har typ varit för lat. Mm. Men nu har det typ känts lite som att pussla. Alltså så här, ja. att fixa. Det, jag tycker det är typ skönkänsla. Och bara också typ lyssna på en ljudbok. eller något. Så det mm. är ju uppenbarligen också min nya besatthet. Att lyssna på ljudbok. Fast det har det varit länge. Och podd. Ah. Jag tycker det är skönt att ha något i öronen och sen bara gå runt och städa, rensa eller pussla. Och ah, jag, jag är en sån person som inte kan ha det tyst. Typ. Alltså, ah. <kör> vad jag än gör så lyssnar jag på någonting mm. konstant hela tiden. Så det ah, jag tycker det är skönt. Men jag tror inte det är helt bra. För att jag tror att jag flyr lite från mina egna tankar ah. utan att jag tänker på det. Jag vet, jag tror också att det är bra att man ibland tänker lite och har lite tyst faktiskt. Mm. Men det här med att hitta på saker, alltså så här mm. här som nu att du har tre nya besattheter. Eller var det två? Var det tre? Två? Pussla, Tre. baka och Fyra blir det nästan. promenader. och... Pussla, rensa, promenader och baka. Mm. Så jag ska också hitta lite såna här grejer nu mm. när jag blir klar med skolan. Ja, det är nog viktigt men, att det är men det jag tänkte säga med det är ju att... Eller så här. Ja, nu glömde jag det. <laughs> För du och jag brukar ju prata ganska mycket om att så här, vi har ett väldigt behov av att känna att vi är produktiva. Ja. Att vi är duktiga, att vi får saker gjort. Mm. Liksom. Så att om det är så att man är sjuk eller mår då, eller så här, man har haft en dag bara där man har kommit sent till kontoret eller man har inte mm. hunnit med det man vill eller man har inte kunnat träna så får ju du och jag ångest. Yep. Alltså det är verkligen så här, vi måste känna oss produktiva och aktiva annars så mår vi typ inte bra. Mm. Och och det, det, så tror jag att det är för många, och bara det att mm. många inte heller har insett det. Ja, så kan det absolut vara. Mm. Just därför tycker jag att det är så himla kul att du har liksom börjat baka, börjat pussla och göra sådana saker nu när du inte kan träna och rida och göra sånt som du annars mm. brukar på grund av operationen. Ja. Och jag tror att det ibland behöver inte handla om att, alltså på vilket sätt, man är produktiv utan att Nej. bara göra någonting. Ja, exakt. Hade du legat i soffan hela tiden istället mm. för att du sitter vid matbordet och pusslar. Mm. Så hade nog det varit en helt annan grej. Alltså bara du gör någonting annat än att ligga still och aktivera mm. dig på något sätt. Så mår man säkert bättre. Ja, det exakt. Jag tror att det är faktiskt väldigt viktigt och ett stort tips. Verkligen, men det kan vara typ så här en helg om man mm. inte har några planer. Och bara gud vad skönt, nu ska jag mm. bara slappa i soffan för det behöver jag. Ja. Så kan man ändå börja typ må lite dåligt. Mm. Det kan vara skönt att bara säga. ja men jag tar tag i den här saken i alla fall så har jag gjort någonting. Mm. Så mår man lite bättre. Ja, exakt. Det är väldigt viktigt för välmående tror jag. Mm. Så. Verkligen. Mm. När vi spelar in det här så har ju jag tagit studenten. Woho! <laughs> ja. Grattis! Tack! Det känns mm. ju... Eller, och det är så mycket blandade känslor kring det här. Jag är ja. självklart jätteglad och stolt. och så Jag var ju faktiskt idag, innan vi spelar in, så mm. jag gjorde jag mitt slutprov. Mm. Så imorgon avslutas kursen och då ansöker jag om en gymnasieexamen. Ja. Ja, alltså, vi har inte pratat jättemycket om skolan i podden, eller såhär, mm. det, det är sällan jag nämner att jag pluggar och vad jag pluggar. Och mm. jag kan få frågor om det ibland. Och anledningen till att jag typ inte pratar så mycket om det är för att jag själv har så delade känslor kring det. Men också mm. för att jag är typ rädd för att folk ska eh, jämföra sig eller applicera det jag säger på sig själv. Mm. För det handlar ju om mina känslor och min inställning och hur mm. jag har känt kring Skolan och jag vill inte, till exempel om jag säger att det här har varit en, en det har varit, jag har sett ner på mig själv lite mm. över att inte ha en gymnasieexamen. Så betyder ju inte det att det är dåligt på något sätt att, eller nej, att jag ja. ser ner på att inte ha det. Mm. Utan det handlar bara om mina känslor kring mm. mig själv och också kanske anledningen till varför jag inte har en gymnasieexamen. Ja. Um, och för de som inte vet det så beror ju det på att jag insjuknade i anorexi under tiden mm. som jag gick på gymnasiet. Så jag gick i två och ett halvt år. Ja, ja det var typ två och ett halvt år. Två och två och ett halvt år. Jag hann mm. börjat trean kanske precis, eller gå lite... Jag mm. minns inte riktigt, det var ju så många år sedan. Och till saken, här, för då i alla fall när jag blev sjuk så fick jag inte gå kvar i skolan. Och det fanns mm. inte eh, kraft och energi. Och det här har vi pratat om i ett annat poddavsnitt. Mm. Att så här, jag kunde inte gå kvar helt enkelt och det blev en hel omställning för mig och mitt liv med sjukhus och allt möjligt. Men skolan för mig har ju alltid varit extremt viktig. Mm. Och jag har ofta typ identifierat mig själv utifrån mina prestationer. Jag är väldigt sån här duktig flicka-syndrom och jag tror att många kan känna igen sig i det. Mm. Så för mig har ju skolan varit jätteviktig och jag har alltid strävat efter att få högsta betyg i alla ämnen. Och jag har också varit väldigt duktig så jag såg ju fram emot att ta en exemplarisk gymnasieexamen med jättebra betyg och sen plugga typ till jurist i Lund ja. eller någonting. Alltså jag hade höga visioner. Mm. Och sen så föll allting pladaskt för att jag blev sjuk. Så för mig nu när jag har tagit upp studierna igen, när jag har känt att jag är frisk och mår bra och mentalt redo typ, så har ju absolut att jag har varit så här lite fundersam på och börjat bli sugen på att läsa på universitet eller högskola. Mm. Men lite velande där i och med den positionen som jag har på mitt jobb redan. Men främst, och det som alltid har varit liksom mitt huvudmål med att läsa på komvux och läsa de ämnena jag behöver för att kunna ta en gymnasieexamen har ju varit verkligen för en revansch för mig själv. För att jag har tyckt att det har varit jobbigt att känna att, att jag föll på mållinjen typ mm. Det har varit så viktigt för mig och sen så togs det bort Och då ja. skuldbelägger jag mig själv mycket för det och Har eh, haft helt ärligt en skam över det Fast mm. att jag är helt medveten om att Det inte är någon skam i det och Jag kollar inte på någon annan person och tycker att det är fel eller sämre eller dåligt på något sätt Nej. Att inte ha en gymnasieexamen mm. och, Den här oron gör att jag typ inte pratar så mycket om det Och jag mm. har svårt att typ såhär Kanske våga stoltsera med, förstår du? Att mm. det har gått bra för Nej, mig men det i skolan. Tycker jag, det är, alltså, jag vet inte vad jag ska säga, alltså, jag är jätteimponerad av dig. Tack! Och du är ju, alltså, det är nog inte många som hade alltså, ändå tagit tag i att faktiskt eh, få en gymnasieexamen. Utan Nej. många det kanske är rätt lätt då att bara skita i det, när man ja. inte tog det direkt liksom, efter högstadiet. Exakt. Du? Så jag ja, tycker du ska ha alltså det har jag ju alltså verkligen fått höra. Typ så här att, att folk bara, men gud hur orkar du det där? Det är inte många som hade gjort det. och Nej, Det behöver exakt. väl inte du med din position på ditt jobb och med min framtid om jag går den vägen. Och ja. så där. Men det har ju varit liksom att det, det är så viktigt för mig. Och det har varit en tyngd som helt ärligt har tagit på min min självkänsla och självförtroende. Typ. Så det har varit en jobbig grej för mig. Ja, då är det här jätte, jättebra. Det var extra grattis till att ja, du har tack. tagit den här studenten. Nej, men det, det känns otroligt. Så nu, nu kommer jag faktiskt känna att jag, jag har ganska svårt att... Liksom bara, eller jag, jag kan vara stolt över mig på många plan. Mm. Men jag kan ha svårt att typ så här uttrycka utåt att jag faktiskt mm. är stolt över mig själv eller någonting jag har gjort. Mm. Men det vill jag ändå säga för att nu, jag har ju då läst på komvux i två år mm. snart. Men jag är ju klar nu, så lite mindre än två år har jag mm. läst på komvux. Och att det har tagit sån tid är att jag har läst, jag började ju med så här tre kurser i taget, två kurser i taget. Men det är inte riktigt hållbart när man har ett heltidsjobb som jag har. Så jag gick över till att köra en kurs i taget. Så under två års tid nästan så har jag pluggat 100% och jobbat 100%. Ja. Och det har ju varit... Jättestressande och mm. sjukt påfrestande och väldigt såhär Alltså jag känner ju att mitt, jag är så trött mm. liksom. Och sen så på det så ska vi podda och jag ska vara mm. en bra sambo och Jag ska ha ork att träffa kompisar och liksom så här. Det, det har varit tufft mm. Så på så sätt så är jag så Jäkla alltså typ lättad Och stolt över att jag har gjort det för nu är jag klar Ja du ska verkligen vara stolt Och på det så har jag ju liksom jag har fått B i några få ämnen. Mm. I resten har jag raka A'n, mm. förutom i matte 3b som då är en valbar kurs för den inriktningen jag läser. Och den läste jag liksom, alltså så jävla sjukt att jag ens tog på mig det. För det var ju verkligen så här en kurs som jag läste på distans på tio veckor, utan lektioner och det enda jag testades i var ett nationellt prov. Oj! Liksom. Ja. Ja. Och läsa matte 3b när man inte har läst matte på 6-7 år eller hur länge sen det var jag gick gymnasiet eh, på den nivån var svårt. Oh, men du... jag lyckades få ett D i alla fall och jag är så jävla stolt över det. Jag har aldrig är klarat så det. Stolt över det Du ska verkligen vara stolt. Jag kommer ihåg att du när du läste upp något sånt här problem för mig, och du pratade <laughs> om vad det var du gjorde, så alltså jag bara fick ont i huvudet av att höra det där. Jag var här: nej, säg inget mer, jag vill inte höra. Nej, men det, det låter du, vidrigt. Det var, det var faktiskt vidrigt. Jag gick igenom om typ så här, massa skolböcker nu, för jag började ju rensa mm. ut dem här, alltså det är så sjukt att jag liksom är klar. Mm. Ehm, och skulle slänga massa sådana här block där jag har räknat ut grejer i matten och jag kollar på det där och bara det är bokstäver och det är mm. bokstäver upphöjt till bokstäver och jag bara, åh herregud, Aj. hur löste jag det här liksom? Ja, det undrar jag också. Ja. Shit. Nej men så att jag vill ändå alltså säga det att det, alltså, det känns så jäk. Killa bra. Mm. Och jag har också tänkt så här, för mig, jag har ju förminskat mig själv så mycket i det här. Mm. Och som sagt, trots att jag vet att det ska man inte göra och det är inget fel. Men jag har verkligen sett det här som, alltså, som att min anorexi bara förstörde allting och att mm. jag är lite misslyckande. Och liksom, jag har haft skitjobbigt med de tankarna. Mm. Och det har gjort också att jag har tänkt så här, ja ah, men då är jag klar, snart är jag klar. Om tre dagar är jag klar. Mm. Och det har varit liksom som så här, bara så, punkt. Då är jag klar, punkt. Mm. Men när man börjar prata med andra så är folk så här, men gud det är ju jättestort att ta studenten och vara duktiga och vara bra. Det här måste vi fira. Hallå vi måste ju ha fest, vi måste ju mm. fira. Och då blir jag och inser att så här, ja alltså. Ja jag tycker också kanske jag, jag är väl lika mycket värd det som om jag hade tagit studenten för, ja, när jag ja, var Ja, nästan ännu 18. mer. <laughs> Tack. Tycker jag. Jag är så glad att jag har gjort det. Jag är så extremt glad att det är över. Vi får se om jag någonsin använder det till någonting. Men som sagt, det är så många som har sagt till mig att det är helt onödigt. Och, mm. Men det här har varit för mig själv och jag är så glad att jag mm. har gjort det. Och jag är så stolt över att jag har klarat av det och på den nivån. Och jag vill ändå typ kunna ge mig det nu. Du, det ska du verkligen ha. Du har varit så duktig. Tack. Verkligen. Jag är jättelättad också för din skull nu att du har det här, att jag avklarat. Det måste ju vara en Just. otrolig känsla faktiskt. Alltså, det känns så konstigt. Jag tror inte att jag har landat i den Nej. Det kommer väl. Men jag blir lite så här när jag pratar om det så mm. märker jag, bli så här, darr, jag blir typ lite här där jag blir lite extra exalterad för känslorna är lite ja, överallt. Ja, men Gud vad roligt. För att det, det är har underbart. varit alltså två år, det är kort tid i det stora hela men ja. att köra på så i två år har verkligen varit påfrestande. Ja, jag det. Ja. Så jag ser fram emot att typ ha ork och tid och lust till saker. Ja. Att liksom inte bara så här, stressa på dig någonting hela tiden. Alltså... Mm. Kanske också kan börja pussla och baka. Exakt. <laughs> Alltså jag, nu vill jag... jag sticka, virka göra... var det någon du typ, höll ja, på med. Det började jag ju med där ett tag. Mm. Jag vill alltså kunna göra lite mer saker för mig själv som är lite roliga och som mm. inte är sådana här prestationsgrejer. Men en sak som jag också vill säga i det här, mm. det är att jäklar vad det har liksom jag hade ju så mycket prestationsångest när jag gick mm. på gymnasiet och mellan och högstadiet också. Så mycket prestationsångest. Den prestationsångesten har ju typ försvunnit nu under tiden jag har läst på komvux. Det var bra. Ja, och jag har typ lutat mig tillbaka till att så här, nej men jag behöver inte oroa mig, det går bra. Typ. Mm. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det har varit en sån skön känsla också typ för mitt självförtroende. Mm. Min självkänsla, för så vad jag menar? Att jag inte... För jag led ju av sån prestationsångest att det var brutalt. Mm. Och att känna att den, den prestationsångesten jag har levt med inte är jag längre. Mm. Bara det är en jätteskön sak. Liksom. Mm. Och att jag inte har varit särskilt nervös inför prov och sånt. Alltså jag är en Nej. helt annan människa än vad jag var när jag gick på gymnasiet. Ja, alltså det där har jag tänkt på faktiskt. Att det kanske är lättare att plugga nu senare. Ja. För Jag tror att jag hade också tyckt att det ändå, nu skulle jag aldrig börja plugga för att jag tror inte att det är min, min grej. Liksom, så. Mm. Men eller jag har ju funderat på det och om jag skulle göra det så tror jag ändå, alltså för någonstans så kan jag hitta lite att jag tror att man kan på något sätt ändå få det att bli lite roligare i den här åldern. Mm. För att man är mer intresserad och man verkligen vill det. Då ja. när man hoppade direkt efter högstadiet till gymnasiet, då var det ju snarare mer att det kändes som ett måste. Mm. Medan när man gör det kanske på komvux när man är lite äldre, blir det lite, man gör det själv. Och Det blir det lite så här, mer för att man själv då har valt att men nu vill jag, nu orkar ja. jag, nu kan jag. Typ. Exakt, och så har man ju liksom gjort en sån himla resa i personlig utveckling. Och mm. Man vet vem man är. Man är inte tonåring och otrygg Nej. i sig själv. Och, och så mycket annat som händer i livet. När ja. man är lite äldre då är man ju lite mer, äh, vad säger man? Alltså det är ju, grundad typ ja. i, i vem man är och ja. vad man tycker, tänker och känner. Men mm. också, man har så mycket mer livserfarenhet som man typ kan applicera i skolan mm. också. Ja, men exakt. För jag tänker att gymnasiet, då är det väl också mycket, man kanske tänker på killar och fest och du vet. Alltså, ja, typ så lite så, fattar du? Ja, verkligen. Medan nu så kanske man hade lagt mer tid och energi och kärlek på sitt pluggande. Fattar du? Ja, absolut. Till skillnad från när man var yngre. Sen kul har det fan inte varit alla gånger ändå. Nej. Men det har ändå varit ett val jag har tagit själv. Och det ja, gör exakt. nog som du säger väldigt mycket. Mm, ja, men jag att, tror det. Också. Mm. Men ja, vi får se om jag pluggar någonting eller så. Ja. Gång, men jag känner ju verkligen inte att det är ett Måste för mig. Och det Nej. kan vi ändå flika in med att det är, skolan inte är allt. Nej, utan att det är egentligen en, du kan komma så långt utan en gymnasieexamen. Verkligen, alltså, verkligen komma jättelångt utan gymnasieexamen. Det kanske inte ens är så att jag kommer ens förändra mitt liv för att jag har en gymnasieexamen. Nej. För jag har ju redan mitt jobb. Och så. Ja. Alltså Det var ju bara en för grej för, för mig själv. Mm. Och sen också alla de som kanske har ångest över att man inte har gymnasieexamen eller så. Mm. Så går det ju också att göra precis som mig om man vill. Ja. Att ta tag i det. Mm. Eh, för sig själv. För jag kan tänka mig att det finns de som har Ångestproblematik och problem i skolan som handlar om helt andra saker än vad mm. jag har. Att man har svårt i skolan, att skolan är inte en plats för alla. Mm. Sådana grejer. Ja. Men det finns också de som så jag har som har verkligen att det är så viktigt för mig ah. att med skolan. Och att få bra betyg och så. Och att kunna alltid i Sverige ha en chans att mm. eh, läsa upp är ju jättetacksamt. Verkligen ja. jättetacksamt. Ja men precis. Ja, för det kan ju vara väldigt mycket som gör att man inte klarar av skolan. Så, God, för ja. jag, jag var ju deprimerad när jag då valde att ta ett sabbatsår. Mm. Och, eh, så jag, men jag var ju deprimerad då, plus att jag alltid haft det väldigt, väldigt svårt i skolan. Men Jag har ju ADHD idag mm. och har väldigt, väldigt svårt att koncentrera mig och lära mig bara. Mm. Så, sånt som jag, jag inte är intresserad av. Och eh, så kan det ju också vara. Verkligen. Liksom. Och det jag tycker så är det är väldigt många. Ja, och jag tycker inte att man ska ha ångest. Alltså typ så här, vill du inte plugga, om du inte känner att du orkar, vill eller mår bra av det, så gör det inte. Då tycker jag verkligen att man ska hitta någonting annat, jobba med någonting. Du kan du bara, plåga inte dig själv. Så. Mm, ja. Om man inte känner då som du gör, att du känner för mig, för att jag ska må bra är det här viktigt. Mm. Men eh, om du inte mår bra av att gå i skolan så tycker jag inte att man ska gå i skolan. Så är det ju. Så, mm. Och bara liksom tänka på vad man själv vill. Mm. Liksom så. Precis, tänka på sig själv. Bara mm. göra det som man mår bra av. Ja, verkligen. Som är bäst för en själv. Liksom. Ja, men nu har jag fått min revansch. Jag har ja. plockat tillbaka del efter del och sak efter sak som min sjukdom tog ifrån mig. Mm. Och det är fan. Det skönaste av allt. Mm. Det är verkligen så här, där har vi det. Ja. Nu är jag så gott som återställd. Även om jag hade önskat att det kanske var en universitetsutbildning jag hade tagit. Ja, så. Men det kanske kommer sen. Ja, vem vet. Nu mm -hmm. behöver jag inte läsa gymnasiet först ifall jag skulle få för mig att plugga vidare i alla fall. Nej, nej exakt nu är det klart. Mm. Fan vilken lättnad. Alltså gud vad skönt. Ja, jag har inte landat i den. Nej. Alltså, jag tror jag... det kommer. Jag får typ... Det, jag vet inte, på något sätt så känner jag en så här känsla i mig. Att det känns så här, jag, vet inte, jag är glad för din skull. Tack. Ja. ja, jag kan tänka mig att... Eller hur skulle du du, du...? du sa att du har märkt av det. också. Det är klart att du har märkt av det. Du lever typ med mig alltså varje dag. Ja. Men ja, vi får se vad det blir för förändring. Jag kanske mm. blir jätte... Jag kanske vill träffa dig hela tiden ja. och hitta på massa saker hela tiden. Och, ja, har liksom tid och ork för det. Mm. En sak som, som folk har påpekat väldigt mycket är att eh, jag kommer krascha så totalt in i väggen. Mm. Och även poddlyssnare har ju skrivit mycket om att ja. jag har utmattningssyndrom och så vidare. Och ja, det kan jag väl säga att det har jag. Lite så. Men på något sätt, jag har ändå lyckats typ så här separera skola och jobb och stress med det. Mm. Separerat det från mitt grundmående och mitt grundmående har ändå varit bra. Mm. Och jag tror att det är det som gör att det har funkat. Mm. Men jag har ju en rädsla för, ska jag vara helt ärlig, att du vet när man gick i skolan när man var liten? Mm. Plugga och plugga gick i skolan och gick i skolan och sen fick man typ så höstlov mm. och då blev man sjuk. Ja. Mm -hmm. Så det är jag rädd för. Att jag har kämpat på så hårt nu, mm. så länge, att nu när det är över så kommer jag kanske, det är kanske är då jag går in i väggen. Det är kanske är oh. då som jag bara, nej men jag måste ha jättelång tid på att typ återhämta mig efter allt mm. det här. Och att det är därför att det här livet utan skola med att ha mer tid och ork till saker är ytterligare längre fram. Så oh. kan det ju vara. Det och kan. då är det smällar som jag får ta. Ja, helt men, enkelt. Då har du det ännu längre fram, framför dig i så fall, att du får känna att du, du kommer må bra. Eller uh, <laughs> jag, jag vet inte. <laughs> alltså, att Då har du ju någonting ytterligare. Om vi säger att nu du vet, må dåligt ett tag, mm. så kan du ju ändå försöka tänka då att okay, men snart kommer jag ju må jätte, jättebra. Ja, eller? för att jag har en anledning till varför jag mår dåligt. Ja. För Det är ju också skönt för, att veta, ja. att så här, ah, men du, det är för att jag är överbelastad. Ja, och så kan du ändå bara bara lite acceptera det. Mm. Ta det lite lugnt och sen bara invänta tills det här bra kommer. Ja, exakt. Mm. Vi stannar kvar på lite skoltema och så har vi nu ett problem som är tema skola. helt enkelt. Mm. Då har vi en tjej som skriver så här. Jag gick aldrig klart gymnasiet på grund av depression. Men nu känner jag att jag skulle vilja plugga vidare till sjuksköterska. Jag har betyg i några ämnen från gymnasiet och vad jag förstår det som behöver jag läsa resten på komvux. Känns som en lång väg att gå och tungt då jag känner att jag behöver jobba samtidigt. Har jobbat nu i snart fyra år och det suger att inte kunna hoppa på universitetet direkt. Har ni något tips på hur man ska orka? Tänker att Evelin har bra koll på hur allt fungerar som pluggat på komvux och jobbat samtidigt. Hur ska man orka hålla motivationen uppe? Hur stressigt är det att plugga och jobba samtidigt och hur lång tid kommer det ta ungefär? Ja, och jag tror att du har oh. ett bra svar på det här. Sen eh. kommer jag på en annan sak. Men mm. börjar du. Okej, okay, det var typ tre frågor. Hur mm. lång tid kommer det ta hur jobbigt det är att jobba och plugga samtidigt och hålla motivationen, hålla motivationen uppe. Motivationen skulle jag säga att, att man får komma tillbaka till det som faktiskt är positivt med komvux. Att du väljer dina kurser själv. Mm. För på så sätt så blir det betydligt lättare för dig att sätta upp delmål. Ja. Så du kan ta ett delmål i taget och mm. det tror jag kan bli bra för motiveringens skull, förstår du vad jag mm. menar? Istället för att man bara prackar på allting direkt som man gör i, i skolan. Så att jag tror verkligen på delmål och att skulle du läsa dina behörighetskurser som du behöver läsa, så de, för de måste du läsa för behörighet. Sen är det ju alltid tillval av kurs, kurser för att du ska få liksom poäng, så många poäng som behövs för en fullständig gymnasieexamen. Och då är ju tipset att välja sånt som du är mer intresserad av. Ah, exakt. För att hålla motivationen uppe. Sen, mm. Jag vet inte om jag har något mer tips. Nej, än så. men typ bara tänka på dig som sjuksköterska. Att ah. Det är ju ändå målet du har. Och att då verkligen, liksom verkligen tänka att okay, snart då kommer jag kunna vara sjuksköterska. Liksom kunna jobba med mitt drömjobb. Typ, så. Ah. Att ändå bara verkligen komma ihåg det. att vad du kan bli ah. på grund av det här. Att det här leder till någonting du verkligen vill. Liksom. Mm. Typ så. Exakt. Mm. Men, så det är typ svar på den frågan. Sen hur jobbigt det är att jobba och plugga samtidigt. Här tror jag att det är mm. väldigt, väldigt individuellt. Eller det är väldigt, väldigt individuellt. För att det beror ju helt på hur lätt man har för skolan. Exakt. Så är det ju. Ska man jobba och särskilt om man jobbar 100%, alltså det är ju inte en optimal situation. Till Nej. exempel så visade min sambo mig för flera månader sedan nu, så hade någon lagt ut på Twitter, mm. jag har inte det, det heter inte Twitter X, eller vad heter det Va? idag? har. det visste jag inte. Nej, jag aldrig, aldrig ja, det där. Så hade någon lagt ut typ, och frågat det, Att ja, mm. ah, jag funderar på att börja studera, är det möjligt, liksom fysiskt möjligt att orka med att jobba och plugga samtidigt. Mm. Och i kommentarerna var det verkligen så här- nej du kommer bli utbränd, det kommer inte mm. gå, det, det är liksom 200%, det går inte, det blir mm. jättejobbigt, du kommer bli utmattad, alltså en massa sånt. Och ja, alltså jag känner väl med mig själv att det har inte varit helt optimalt för mig och mitt mående och liksom där. Mm. Men har man lätt för skolan så är det ju klart att Även om en kurs är 100% så kanske jag inte behöver lägga, för det är ju alltså som 100% på ett jobb. Mm. Så kanske inte det är 40 timmar i veck veckan som jag till exempel behöver lägga på en 100% kurs. Utan jag kan, har man lätt för skolan så behöver man inte lägga riktigt lika mycket tid och det gör ju att man hinner med mm. jobb och skola. Förstår man vad jag menar? Ja. Så att det är väldigt individuellt. och jag Tänker väl där att man får känna efter själv och hur alltså, stora kurser man tar på sig och om man kan gå ner i arbetstid. Att man liksom verkligen mm. får anpassa det efter sig själv för det finns, det finns inget ja eller nej på den frågan. Liksom. Nej, precis. Man kan ju välja om hur fort man vill bli klar med det. Alltså typ Om ja. man ska plugga heltid eller halvtid. eller man kan ju... Plugga på... Ja, exakt. Man kan ju ta väldigt lång tid på sig så att det bara är lite i taget. Och då kan man ju verkligen jobba samtidigt. Ja. Men det känns ju som att... Alltså hade jag börjat plugga, jag hade ju såklart jobbat lite vid sidan om också. Men jag tror nästan ändå att det, jag hade tyckt det var skönt att pausa från jobb och sen bara ta plugget, bara fokusera på plugget. Mm. Men jag fattar att man kanske inte alltid vill eller kan det. Det, kanske inte, det, det är individuellt mm. vad som passar för en själv. Ja, men, ja, det är ju det. Men ta kontakt med studieyrkesvägledare. Och, mm. och försök hitta ett schema som passar dig. Liksom, mm. Skulle jag säga. Sen, Precis. som sagt, väldigt individuellt mm. hur jobbigt det kommer bli. Liksom. Mm. Så, ja. Exakt. Men du och jag pratade om detta för några dagar sedan. Men då gav mm. ju du mig ett tips på hur jag skulle kunna ja. göra ifall jag ville börja plugga. Nu tänker jag inte göra det. Men du sa en så bra grej som jag inte hade någon aning om. Mm. Och det, det tänkte jag på att det måste vi ta upp för att det är faktiskt ett tips till dig som skrev den här frågan. Så jag, mm. alltså, jag hoppas verkligen att du hör det här avsnittet nu. Ja. Eh, annars får vi typ, kanske ska skriva till henne också ja. och svara henne där. För att alltså så här, när jag höll på med, med min gymnasieutbildning, nu som sagt så gjorde ju jag det på grund av mig själv, så jag hade nog tagit den här vägen som jag har gjort ändå. Mm. Men då hittar jag i ett så här dokument när man läser på att få en gymnasieexamen via komvux och sånt där, så står det att om man kan påvisa att man har ett fåtal kurser som man har godkänt i från gymnasiet och har tre års livserfarenhet så kan man få Alltså, kan man påvisa det, att man har lite betyg och man har eh, tre års erfarenhet så kan man få plugga på universitet eller högskola alltså, ändå. Ja. Vilket jag inte kände till från början och det är helt sjukt bra. Ja, det är, eh, är det så dock att det är alltså, väldigt många som har behörighet från gymnasiet liksom, att söka in så blir det svårt att få en plats. Men gör mm. man då högskoleprovet så blir det lättare att få plats. Mm, mm. Men, Ska jag läsa upp det som står så att det verkligen blir tydligt exakt så att ah. jag inte säger fel? Ja, yeah, gör det. Det här kan ju vara olika från stad till stad, alltså kommun till kommun. Mm. Det vet jag inte, för det här är vad som står i min kommun. Mm. I alla fall. Då står det så här, en annan väg för behörighet till högskola. Grundläggande behörighet till högskola kan uppnås genom gymnasieexamen men även via reell kompetens. Reell kompetens är ett alternativ för dig som kan re redovisa tre års arbetslivsinfarenhet i kombination med godkända betyg i ett fåtal ämnen slash kurser. Om du söker till utbildning där antal platser är färre än antal behöriga sökande Behöver du ha ett högskoleprovresultat för att ha en chans i urvalet? Och så står det att man kan läsa mer om det här på någon sida. Mm. Men att studie och i kommunen också har koll på det här. Så att då hade ju hon nu egentligen kunnat plugga, välja ut några kurser bara. Ja. Och sen då fortfarande kunna plugga till, eller om hon redan hade några godkända betyg. Exakt. Kunna plugga till sjuksköterska då utan att behöva plugga en gymnasieexamen. Ja, alltså det låter ju så. Ah. Jag vet inte om det gäller alla typer av program som man vill läsa och i alla kommuner eller mm. liksom så. Men eh, hon hade ju gått, hoppat av gymnasiet så hon kanske har betyg i ett visst antal ämnen och hon hade mm. jobbat i nästan fyra år. Mm. Så att då kan det ju faktiskt vara möjligt att du får mm. behörighet till högskola. Ja. Eh, och så det känns väldigt bra att man kan komma med ett sånt tips. Ja. För att det skitfulla. kolla det här, Alltså verkligen kolla det här. Mm. Och om du skulle liksom komma in på grund av det så berätta gärna det. Oh. Det vore jättekul. Mm. För att det, jag vet inte, det känns bara som en så jäkla bra väg istället. För mm. att arbetslivserfarenhet är ju så viktigt. Ja, exakt. E och att det kan få vara med och hjälpa till på en sån här sak är ju utmärkt. Ja, det är kanske nästan så att jag skulle testa och se om jag kom in på den här högskolan. Ja, absolut. <laughs> För så, Men... som du sa innan, om man, om man inte har en gymnasieexamen och har kommit på att man vill plugga till någonting, mm. då kanske man kan läsa bara några få mm. typ så här, behörighetskurser på komvux och mm. sen ha jobbat då då i tre år och kunna göra samma sak. Ja, exakt. Så att det är verkligen, verkligen ett tips. Mm, det att, är det skitbra att Ja, Att göra så. Um, och ni som mm. lyssnar eller kollar på det här, ni får jättegärna skriva om det så att ni har använt er av det här. Mm. Gjort så här, eller hur, om ni kommit in liksom på någon högskola utan gymnasieexamen. Ja, det hade varit kul att veta. Ja, jättekul. Jag, det här är faktiskt jätteintressant. Jag blev så sur när jag läste det där i början. Ja. Och bara, men va? Jag sa ju världens omväg. Mm. Men jag hade ju påbörjat och hade inte så långt kvar. Så jag bara, nej men det här är bra, det var det. Ja. Liksom, så att det fick bli så. Precis. Men ja mm. Verkligen en ja. bra Grej. Jag hoppas att det funkar och att eh, du kan ta en sån väg. Ja, verkligen. Lycka till. Med Lycka till. Med det. Och med det sagt så tar vi och avrundar avsnitt 47. Ja. Mm. Det gör vi och vi kan ju påminna om att vi har avsnitt släppta på Void. Ja just det. För det som vi kollar. och vi har ju en mm. rabattkod som ja. kan du relatera 50 som ger 50% rabatt första månaden. Till nyanvändare, mm. ja. Precis. Så där ligger ju uppe två delar om mitt psychoex eller mitt förhållande då jag hade med honom. Mm. Och sen, pratar vi, och sen har vi även ett halloween avsnitt. Mm. Det är riktigt, riktigt bra det avsnittet. Ja, det var det. Där det vi pratar vi om dör. massa så här blandat med naturliga upplevelser, sömnparalys. Ja. Och lite... lite besök från andra sidan precis, som ja. vi har haft. Och... Ja, precis. Så att det är ett... ja. eh, både spännande, känsligt och eh, roligt avsnitt. Mm. Ja där är det. Skratt, mm. gråt och ja, det alla, alla, alla känslor på en och samma gång. Ja. <laughs> så att Det tycker jag ni ska gå in och kolla på. Mm. Vi kan ju länka till de videorna här nere. Ja. Så att ja, men tack så mycket för att ni har varit med oss ännu en vecka. Ja, tack så mycket. Ta hand om vi er. Ses ses vi ses nästa vecka. Puss och <laughs> <nästa vecka. laughs> ja. då.